Hej Cynthia. Hej, hej. Det har gått 8 dagar sedan vi gjorde en Aspa-steak. Ja. Hur känns det då? Det känns kanon. Det känns jättebra faktiskt. Bättre än vad jag själv... Jag kan inte förstå det. Bättre än vad jag själv hade förväntat mig. Ja. Precis. På vilket sätt då? Alltså jag har ju förberett mig mentalt att det skulle bli en ändring. Fast jag trodde verkligen inte att det skulle bli en sån här stor ändring. Tycker du att det är för stor ändring eller? Ja, fast på ett väldigt, väldigt positivt sätt. Efter en vecka så brukar många tycka att det känns hemskt för att man ser ju helt annorlunda ut. Ja. Näsan är ju lite tjock på sidorna här. Ja. Och tippen är lite tjock. Ja. Men du är inte så bekymrad över det. Nej, jag tycker om hur det redan ser ut. Så jag blir bara pirrig när ni säger att det är svullet och att det kommer liksom bli bättre. Okej. Okay. Ja. Okej, okay, men så det, kan du andas i näsan då? Ja. Lite tjockt är det, va? Alltså det går att andas bra. Det är väl den här lite känslan att man är småförkyld eller något. Ja. Men det går att andas. Okej. Okay. Bra. Du har inte ont? Nej, verkligen inte. Hade du mycket ont efter operationen? Nej, alltså... Nej, det hade jag inte faktiskt. Blödde du mycket då? Nej, inte det heller. Alltså första dagen så var det... Det enda som var lite... utmanande, det var ju det här med att man blev verkligen täppt. Just det här att andas genom munnen och så. Men annars så... Alltså ingenting alls. Jag hade jag tog inga så här, vad heter det, smärtstillande, ingenting faktiskt. Drack bara massa vatten. Jag kände ingenting. Det var bara det här med andningen som var lite utmanande. Men det fick man ju lösa hemma. Ja. Och hur mycket blod hade man, blöder ofta några dagar efteråt? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Det kom något första dagen där, eller på morgonen dagen efter kom det något blodblandat med någon vätska sådär, men det var bara det, sen har inte jag blödit någonting så. Det är bra. Ja. Okej, men det låter bra. Ja. Du ska få med dig gips och tejp. Ja. Och känner du att den svullnar mycket på natten, näsan är tjock, ja, så använder du gipset som finns i kuvertet. Ja. Och får du problem med andningen så tar du de här recepten som jag har skrivit ut. Ja. Och sen så får du komma på ett återbesök här till mig om några månader. Ja. Och är du orolig för någonting eller har problem med någonting så skickar du ett sms eller bild eller ringer mig. Ja. På numret som du har fått. Ja. Och ja, så ses vi då. Ja. Och vad kul att höra att du tycker att det verkar bra hittills. För att den kommer nog bli ännu finare i din näsa faktiskt. Ja. Tack så jättemycket.